Ja, du är ju sjöman, så du vet ju vikten av disciplin. Man är en del av en besättning, man har ett gemensamt mål. Och vårt mål är att försöka hitta en hedlig, ödmjuk och nyttig liten kristen pojke här inne. Och hittar vi inte honom så blir du kvar. Du kommer inte basta dig. Här finns ingen fortid och ingen framtid, här finns bara nu. Jag har aldrig prövd att sticka. Sen 19, sätt dig ner! Flykt är ju bara en barnslig fantasi. Du hör hemma här. Gå! Var så still!